Ja, nu har halva tiden gått i Helsingborg. Två år sedan valet och två år till nästa val. Förslag har lämnats in från partierna, en del har gått igenom och en del inte, som det brukar vara. Men HDs halvlekskoll visar att det finns ett parti som haft det lite kämpigt med att få de andra partierna att tycka som dem. Jag för nu säga att det råder en beröringssträck. Man vill inte tala med oss, man vill inte förhandla eller man vill inte överväga bra alternativ. Har du själv tagit initiativ till att uh, prata med dem? Oh ja, det har jag gjort. Vad får du för då? Ja, du kan gå ut samma håll som du kom in. Men vad är det då för förslag som Mikael Rosenberg och de andra fått bära med sig ut genom dörren igen? Bland annat handlar det om att slopa modersmålsundervisning, att slopa stöd till en del invandrarföreningar och att inte ta emot några ensamkommande flyktingbarn. Dessutom tycker SD att man borde betona de svenska värderingarna för nyanlända och att man endast ska få samtala på svenska när man är i skolan. Ja, yeah, jag tror nog att varje person i min situation skulle tycka att det var trist att de inte har gått igenom. Men några få gånger har faktiskt de andra partierna tryckt på ja-knappen till SDs förslag. Men då har det handlat om ganska okontroversiella saker som mängden transfetter och redovisning hos förvaltningarna. Vi tittar på alla förslag som kommer från alla partier. Vi lägger våra förslag och försöker få stöd för det. Så på det sättet betraktar vi Sverigedemokraterna som vilket parti som helst. Vi har sagt att vi inte vill styra med dem, vi vill inte förhandla med dem. Men vi, vi behandlar dem med respekt, de är ett folkvalt parti. Kan notera, välja förväntar sig att ni ska göra mer för att få igenom era förslag? Jag tror att våra väljare är ganska väl insatta i situationen.